start med Volvo ska kunna driva Sabro i två starten. Ja, vi får se upp för det kommer de på stora spåret på Jönköping. Jämn och bra start, det kommer att bli trångt fram i första kurvan. Det är nummer 43 som sticker från Larsson i Kroppen som, ja, han drar längst bort upp och så ser den en i sidan. Stopp för Bolin som är ute och kör på däck.
den här hitsägen något ytterligare än, och då är fortfarande inte säker. Då landar på 15 poäng i slutprotokollet, och jag tror att det kommer att gå 16 poäng till en C-final idag. Ut på sista varvet, i alla fall i Jag har gått upp med sin svarta hoppare istället. Det här är...
plats och så är det 128. Mm-hmm.
legat lite för länge och fordon tycker de där bakom som börjar trycka på. Det här är Jonathan Andersson Rönte som vill åka fortare och han jagas utav Prepporna, han jagas utav Pöralderappen Pontus Florin från Eskilstuna. Frågan om hon håller undan, ja hon gör det! Trots att hon har en brålpunka på vänster fram.
däck. Hon har väl kanske lite nytta av att banan går i så pass mycket höger varv så att det är... Eller det höger framhjul som är punkterat. Banan går i höger varv så att det frestar mest på det vänstra framdäcket. Och hon fixar det. Janusson blir femma. Det går fler än en kommande kväll. Kanonstart utav Sebastian Eriksson.